Jag tar fram menyn med N och går till Toggle Quad View. Så nu ser vi samma objekt från olika håll. Då jag roterar kuben, väljer här och R, så i det här fallet roterar vi kring mitten av kuben. Om jag väljer 3D-kursor från Pivot Point så kan jag placera in min kursor väldigt noggrant, och då jag roterar så kommer den att rotera kring just den pivotpointen.